vi badat. Jag har typ badat i en timme. Det var skitskönt i vattnet. Men nu är så här, nu är jag som en liten fisk, känns det. Men nu ska jag bara duscha. Så jag inte har allt så här salt på kroppen. Och sen så ska jag väl inte göra så det är jättemycket mer egentligen. Jag vet inte. Vi ska vara hemma idag också så liksom. Ja. Nu ska jag gå ut och hänga med de vuxna människorna. Jag ska smaka på godiset och det som jag köpte sen. Men just nu ska man inte göra någonting. Ser den jättekonstig ut. Det ser typ orangebrun ut eller någonting. Ja, men nu sätter vi in den. Oj, damn. Så. Now it's working. Hallå. Nu håller den här på poppa här. Så ska jag bara smaka på den här. Då ska det typ se ut som spöken. Och det här nu är ett spöke. Det var nog okej, men jag också är jättesugen på att köpa nu. Så får jag 5 av 10 av mig. Så det är jättemycket av min color surprise blir det inte, den ser ju bara gula. Den är bara gula.
klar när jag skulle poppat längre, för det är inte alls så där jättemycket som är klart. Men det stod ju för fan ingenstans på förpackningen. De här 3 minuter, wow. Color surprise, de är gula. Fantastiskt. Jo, man får ju färg av dem. Nej men, va? Åh, vad roligt. Man får färg av dem. Den smakar typ lime. Den smakar ju något av färgen. Alltså det smakar något av färgen. Jag kan inte säga vad det smakar, men det smakar något av färgen. Det var liksom en rolig idé och så, men alltså den funkar inte. Så det är jättemycket. För på själva förpackningen som jag slängde då. Då står det liksom, wow, den kommer vara grön, blå. Den kommer vara grön, blå och gul. Så var det inte vanligt. Den får också 5 av 10 minuter. Så intressant var det inte idag. Men imorgon. Och här är då typ biff chips. Den ser så här. Biff smaket tycker jag inte. Alltså de är goda så, men jag tycker inte det är något speciellt om dem. Jag får 7 av mig. Ta med den nu. Ah, filmar du in? Ja. Det här var det jag hittade sist. Jelly Babies. Det finns 5 stycken olika, tror jag. Det är Bumper, Buffle, Brilliant, Bubbles. Och sen är det något mer jag inte kan se. Det luktar faktiskt lite gott. Jäklar vad konstigt han ser ut. Jag trodde att de typ skulle vara såhär gooey. Är det här grön då eller? För lakrits vill jag inte ha. Det var typ en sån svart färg, tror jag. Nej, blå. Smakar typ svart vinbär. Ta en rosa. Hur ska man ens kunna se hur den ser ut, liksom? Det ser bara konstigt ut. Alltså, men är goda och så. Men de smakar bara konstigt. Så nu vill jag bara skölja ner det liksom. Jag har nästan 6 av 10 av mig. Mm.